Ny svensk succé på medeldistansen, Håkan Karlsson. Ett guld och ett silver. Berätta om dina känslor direkt efter det. Jag är jätteglad. Det var en jättebra dag för oss. Många som har sprungit bra och så toppar det med Toves guld och Gustav silver. Fantastiskt. Och nu är det stafett imorgon och ditt jobb blir väl kanske inte enklare efter de här framgångarna? Nej, det är tufft. Vi har ju så otroligt många duktiga löpare så att... Men vi kommer nog få väldigt bra lag på start imorgon. Hur tänker du då? Hur springer herrarna? Herrarna, då har vi två bra lag. Första laget springer Fredrik Backman, första sträckan. Oskar Sjöberg, andra. Och Gustav Bergman, tredje. Och sen har vi ett andra lag där Jonas Leandersson inleder. Johan Runesson springer andra och Martin Regborn tredje. Och sen är det damsidan då? Mm. Då kör vi Lina Strand på första sträckan, Helena Jansson på andra och Tove Alexandersson på sista. Sen har vi ett andra lag och där springer Emma Johansson första sträckan, Anna Backman andra och Alva Olsson tredje. Och förra år, eller för två år sedan, så det var det ju ett damlag som verkligen skrällde. Kan det gå likadant imorgon också med andra laget? Ja, det är ju likadant där, att vi har fantastiska damer, så både första och andra laget kan absolut vara med högt upp imorgon. Nu har vi fem medaljer, hur många har vi imorgon? Ja, men jag hoppas vi har någon till. Vi har som sagt jättestarka lag och vi är duktiga på att springa stafett. Vi vet vad vi ska göra imorgon, bara springa fin orientering. Så jag tror vi kommer springa bra imorgon och sen är det jättetuff konkurrens. Vi får se, jag hoppas att vi får en bra svensk dag imorgon också. Och sen terrängen, det är samma arena imorgon, kommer det se liknande ut? Ja, men liknande, absolut. Vi kommer inte lika långt från arenan så vi kommer nog inte ut på de här riktigt steniga, bökiga områdena som var idag på medeldistansen utan lite snällare tror vi att det är här runt arenan. Men det kommer passa oss väldigt bra. Stort lycka till. Tack så mycket.